God morgon internet. Då står jag här utanför mitt rätt sunkiga hotell som jag har bott på i natt. Helt okej, men slitet. Det var rum med ett fönster och ingenting annat. Det var liksom sovkojor kan man säga. Lite mer som ett vandrarhem, men ändå helt okej. Så det får man väl liksom vara nöjd med för det priset jag betalade. Så och jag hade en trevlig kväll igår. Jag träffade den här killen som kom på den här CF motorcykeln som står här, som ni kanske såg igår. Och han var hotelldirektör för Disney Paris. Och han och 5 andra turades om att ansvara för 7 stycken hotell med över 7000 gäster. Eller möjliga gäster. Så vi gick här till Ibis hotell som låg in till och åt en fryspizza. Konstaterar vi att det nog var. Men det var helt okej. Vi blev mätta. Det var väl ingen kulinarisk explosion precis. Men vi blev mätta och vi kunde gå dit och de serverade en god öl till. Så det var helt okej. Sen när vi hade kommit tillbaka så berättade han för mig så här mycket får man för 1100 euro. Och så gick vi igenom hojen och han visade allt man fick med racks och navigation och handtagsvärme och kurv-ABS och allt vad det var. Så att man får väldigt mycket för de pengarna. Han hade helst haft en Triumph Adventure. Han hade en Speed Triple som han körde hemma kring. Men tyckte att den här var bättre för sån här lite, köra och tittarresa. Nu så ska jag packa ihop. Jag har bestämt mig för att jag ska köra upp till något som heter Combre Laval. Eller Combre Laval tror jag det heter. Väldigt häftigt. Jag har kört där innan med Gertrud. Och jag ska återuppleva det lilla mötet eller på sig, den upplevelsen. Det är ett väldigt häftigt ställe. Så det ska jag göra idag. Eller nu. Och sen så därefter så ska jag köra vidare och målet är väl att komma in till Italien. Så jag säger att tack för att du tittar, roligt att du är med i kanalen och så säger jag let's go! Vi tar den långa omvägen hem. En gång till min vän. Patricio har precis gått och tagit sig en kopp kaffe. Eller ska gå. Och jag ska ge mig av. Jag hoppas på riktigt bra väder idag. Sådär 25 grader. Lite svart på det hållet. Men som tur är så ska jag inte på det hållet. Utan jag ska köra till höger här. Och hoppas att det ska ge mig härlig solsken. Sån här himmel vill jag köra mot. Och det är alltid spännande på morgonen när man är fulltankad. Man har hela dagen framför sig. Det är nästan den bästa stunden. Man har kollat oljan, man har bensin i tanken, man vet vad man ska. Och vad ska jag säga? Allt känns bra. Sen kommer man framåt kvällen och som igår, klockan var 5 och så jävla dåligt internet så jag kunde inte hitta någonting på Booking. Så jag blev lite osäker där faktiskt. Och jag tänkte jag kör en stund till och klockan blev 6.
nu skulle jag nog behöva hitta någonting. Men nej, jag hittade mig själv ingenting som jag tyckte var vettigt. Och jag ville egentligen inte behöva starta på morgonen med och köra flera timmar motorväg. Så jag tänkte, nej, jag kör ta mig tusan till klockan är 8. Och så började bensinen ta slut. Jag hade väl 5 liter kvar ungefär. Och så såg jag där skulle vara en mack. Inte sådär jättemycket mackar längs med motorvägen. Så jag såg där var en mack och tänkte den ska jag tanka på när jag kommer så långt. Och ta mig tusan så var macken igenbommad. Barriär. Ja. Men jag hade ju jag hade 5 liter så jag hade ju typ 9 mil till eller någonting på körsträckan. Och jag hittade den här lilla byn som var 5 mil bort med mack och grejer. Så tog den, letade upp ett bra ställe. Billigaste valet utan att behöva sova i sovsal. Och sen så, det blev hur bra som helst till slut. Brukar alltid lösa sig. Och jag kunde ju slå upp tältet också i värsta fall. Bakom en buske eller vad som helst. Men det behövde jag inte. Jag ska besöka nu någonting som heter Combre la Valle. Det får ni gärna googla om ni vill. Det är speciell bergskedja i Frankrike där jag var tidigare. Och där är väldigt, väldigt vackert. Man kör i naturtunnlar på bergskanten och ja, det är rätt häftigt. Så det är precis det jag har tänkt att testa. De där skyltarna får man ju passa upp för. Det står ju uttryckligen att de motorcyklar är inte undantagna. Inte alls det där pittoreska som vi såg i Andorra. Utan här är det lite mer ruffa. Inga blomsterlådor som hänger utanför fönsterna. Men det har sin charm detta också tycker jag. Det är 18 grader. Jag hoppas på 25 under dagen. Det är faktiskt lite kyligt tycker jag. Man vänjer sig. Och kan hända jag får ta på min lilla Briggs & Stratton vindjacka. Men nu ska jag njuta turen. Igår när jag körde från Andorra och uppåt så fick jag ju lite tråkigt väder och satt och var lite ruggig och sådär. Och tänkte det rättar väl till sig efterhand och det gjorde det också. Men det ersattes av en vind som inte var av denna värld. Ni vet de här tuberna som man har vid flygfält till exempel eller vid broar. De stod bara precis rakt ut. Jag vet inte vad vindhastigheten är när en sån här tub står precis rätt ut. Men det var utmanande att köra. Så pass blåste det kan jag säga. Jag fick ligga ner mot tankväskan för att liksom vara en enhet och fick hålla koll på. Kändes som jag åkte lite över körbanan. Det var en jobbig körning igår. 3 timmar på motorväg där. Men jag är glad att jag börjar med det här istället för att börja på motorväg. Så det känns riktigt. Det känns värt det. Plus att man transporterar sig lite. Imorgon är det en liten jobbedag. Jag ska hitta något trevligt ställe här som jag kan sitta och jobba. Inte här då utan kanske i norra Italien. Vi får se var jag landar. Men det får vara någonting med bra internet. Det kan vara en utmaning i sig. Lite skrivbord. Kan rigga upp mina datorer och så.
det är en det är faktiskt väldigt ny känsla eller ny upplevelse för mig att vara IT-nomad. Heter det så? Hur som helst i alla fall så spelar det ju faktiskt ingen roll om jag sitter på hemmakontoret eller jag sitter här. Dessutom är det rätt skönt faktiskt att ta en liten sån där dag där man gör någonting helt annat. Får liksom lite perspektiv på resan, och när jag jobbat klart så redigerar jag lite filmer. Det tar alldeles för lång tid egentligen. Jag är väl inte snabb nog. Det är också lite... Jag har ju en hjälmkamera. Jag har min 360-kamera där nere. Jag har min Pocket 4 som jag håller i handen, och så flyger jag lite drönare. Så det är rätt mycket som ska synkas ihop, och ja, det kräver lite jobb det där. Men det är skoj. Och det är framförallt, tänker jag, roligt när man sen kanske inte kör sådana här resor längre, att kunna gå tillbaka och titta på. Ja, det har kommit lite närmare de här trädbeklädda bergen. Och som svar på frågan, nej, holländarna och han hörde inte ihop. De svängde i en rondell för en stund sedan. Men vi får se om han ska på samma håll som jag. Värmen vill inte riktigt komma upp till de där 25 graderna. Det är fortfarande 18 grader. Lite kyligt. Nätjacka. T-shirt. Så det ska ni justera lite efterhand här. Ja, då har jag stannat till här i en liten fransk by och fått på mig jackan. För nu bär det uppåt och jag ska köra ett pass här. Så det är ganska frodigt här med vinranker här i fjärran. Som ni ser. Ett litet stopp, få lite sol, sträcka lite på benen och sen så bär det iväg igen. Ja, det bär det uppåt. Jag börjar på 400 meter. Så får vi se vad vi når. Det är lite blåsigt idag, tyvärr. Men det är inget man styr över. Jag tror faktiskt Gertrud och jag vi körde här. Fast från andra hållet. Ja, då har kommit upp en bit på toppen. 12 grader, 1250 meter. Jag tycker det är ett härligt pass.
30 kilos less, and I had my wife on the back. Yeah. And that was so I drove to Oman. And your wife was with you? Yes, Yeah? she Okay. did it. And we Yeah. both went over the central hills, or let's say mountains, Yeah. Hajar. And I think, I'm sure, that was the first time that a motorcycle with two persons was crossing that mountains, because it was so steep you can't imagine. I Yeah. sometimes didn't know how to brake for the next corner, Yeah. because it was so steep, and it was not tarmac, it was pist. Yeah. That was hard, and I think my wife was the toughest wife in the world. It's very nice Okay. to Yeah. meeting you, and I think it's very nice to hear your story. It's very inspiring, actually. Fine. No? And I also drive with my wife. She was with me all the way to the Black Sea, Oh yeah. and we have been in many places together. But this journey I make now is it's a solo trip. Okay. So did you do anything with the engine? Have you renovated? No. This engine has nearly 100,000 kilometers. Yeah. That means it has half of his life, Yeah, life yeah. behind. But these motors are so strong and so reliable. It's great. I saw some YouTube clip about a guy that had this bike, and he went also to Africa, and he had to the motor went down, and he had some help to find another bike, and they stripped that down Yeah. and took the engine Okay. and took some other good parts, and I think he had to stay there for 2 weeks Oh, that's to build together a new bike so he could go back home again. Yeah, it's interesting. How did you feel to be in Oman when it comes to the language and that's not a problem. They mostly speak English there. yeah? Yeah. Oops. It's electrical. Yeah, I was a little surprised when he came the other way because it sounded like he was, it looked like he was slippering his clutch Yeah, with yeah. with the gear in. Yeah. Frickelkram. Next time I make a contact with you and come and visit. No, Maybe. I don't understand it. Bremen, sorry, Bremen. Yeah. Why not? So you are the lucky owner now, Yes. or maybe not. It's a retirement, huh? Yeah. Sounds good, huh? Jag tänk vilka fantastiska möten man gör. Nu ska vi gå ner här och kolla läget. Det här lilla stället var lika trevligt denna gången som sist. Så jag tänkte det var bra att ta ett litet stopp. Testa igen. Nu ska vi se här hur det ser ut. Det är väldigt häftigt här. Jag tror ni förstår vad jag tänker.
när jag ser och tittar ut på det här. Och så floden där nere som brusar. Det är väldigt spektakulärt. Och så de här tunnlarna som, naturtunnlarna som öppnar upp sig. Häftiga grejer. Sådana här fina ekipage. Very nice. Safe riding! So this is the girl that served us last time and she is still here. Very lovely place. Bye! Bye bye. Bye bye. Jag måste lära mig att säga revoir. Ja, det var ett häftigt stopp på grund av samtalet främst med tyskarna från Bremen och The Black Forest. Väldigt intressanta resor han har gjort till Oman och skickat motorcyklarna med båt och ja, riktigt häftigt. Riktigt häftigt. Och det är det här också.
Det är också häftigt. På alla sätt och vis. Nu går turen vidare. Nya upptäckter. Flög lite med drönaren här och blev faktiskt lite nervös för att gimbaln låste sig. Jag vet inte vad som hände med den. Hoppas inte den har gått sönder. Jag vet inte fan vad som... Den låste sig i något fladdrigt läge. Aldrig hänt förr. Ja, man ska samsas på vägen. Det är fransmännen noga med. Känns som jag kan stänga av min handtagsvärme nu. Faktiskt. Men den var god att ha när det var 10 grader. Jag åkte regnbyxorna av och vindjackan av och tröjan av. Och 18 grader. Strålande solsken. För en gång för länge sedan så sa jag till mig själv att jag ska aldrig boka i massa tid, i massa hotell i förväg, för man känner sig bara lite stressad. Men idag gjorde jag det. Så att jag skulle känna att jag hade all tid i världen och faktiskt titta och njuta och komma fram sent om det behövs. Så det oj, där kom du lite väl fort, va? Så det gjorde jag. Och tyckte att jag tog i. Tänkte att det blir lagom. Men jag ser att klockan den vill gärna springa iväg, så vi får se. Behöver ju inte köra sådana här vägar hela vägen. I och för sig. Combre-la-Val. Alltså håll med mig att detta är kult. Första gången jag körde här så var det ju sån här stunning, wow. Denna gången så var det ju inte riktigt lika häftigt eftersom man visste hur häftigt det skulle vara. Så man fick ju inte den där överraskningseffekten. Men håll med om att det här massivet är riktigt häftigt att se. Det höll faktiskt inte på att inte bli någon film, för batteriet i kameran, jag gjorde inte det som jag brukar. Jag laddade ingenting igår kväll för jag orkade inte riktigt ta in alla grejerna, så tänkte faktiskt inte på att kolla kamerabatterierna. De har inte... Men ja, så jag fick göra ett litet byte här precis innan jag stack iväg.
Så det är ganska mycket med tekniken som man hela tiden ska ha koll på. När man är YouTuber och ska göra content. Men det är det grejer. Vårsådden har ju knappt kommit upp här bara. En liten fransk by. Händer nog inte sådär jättemycket. Men de har fått ut blomsterlådorna. Och en sån sak. Hon har just var man går i skolan. Hon bor här. Så detta är så spektakulärt som man kan inte låta bli att stanna. Oj! Det är häftigt. Det är väldigt häftigt. Ja, alltså fågelskådare som letar efter en liten röd fågel som med röda vingar som bor här. Så ska vara väldigt ovanligt. Men de hade inte sett den ännu. Så kan det väl vara.
Ja, då har jag precis kört ut ur Mont Blanc-tunneln. Den varar ju forever. Och dyr var den också. 350 spänn för en motorcykel att köra igenom. Men det var det väl värt, kanske. Så här ser det ut här. Så jag vet inte om man ska tråckla sig ner där på något vis. Ska man väl. Och sen vidare in i dalen. Här smälter isen från glaciären och snön på toppen. Och det är ju ett väldigt bergsmassiv det här. Och en häftig anläggning. Man får köra 150 meter från varandra som närmst. Så att de släpper på bilarna liksom en efter en. Det är ganska avancerat med mycket olika köer och ja. Men nu ska jag köra vidare. Ja, så här ser det ut i mitt chateau. Man kommer in här genom en dörr som ser ut som en kassaskåpsdörr med kassaskåpsliknande låsanordning. Ja? Har ni sett något liknande? Ja, hur som helst. Man kommer rakt in här i toaletten. Tvättmaskin. Kanske rent av ska ta och tvätta upp alla mina kläder. När man torkar dem på pakethållaren, eller vad man nu ska kalla det, på väskor och så luktar ju allting avgaser tyvärr. Så ja, det kanske jag ska ta och göra. Sen så har vi köket här med en rejäl kyl, spis och diskmaskin och tvättmöjligheter, en liten tv och så arbetsbordet inför morgondagens jobb. Kan jag sitta här, bra med eluttag precis där nere. Här är en balkong över hela, 2 balkonger till och med. Jag har en där vid sovrummet och där är det bombhålet. Undrar varför man låter det se ut så. Men det kan jag skita i. Här uppe ligger byn och jag är precis söder om Tobleroneberget som
jag just nu inte kommer på namnet på bara för det. Men det är ju sen gammalt. Namn och Paulsson, det passar inte. Sen så kommer vi in här i sovrummet. Och här är då också en AC som jag precis har startat. Kör ner temperaturen här lite inför natten. Ja, det här får man väl... Här är väl rätt bra, va? Här kan jag nog trivas 2 nätter. Och ha det bra. Så ikväll, klockan är... Det blev lite sent, hon är 8:30. Det blev i vanlig ordning en rätt lång dag. Men jag kände så här att jag ville verkligen njuta av de fina bergen där nere där jag var. Och det går inte fort, det går det riktigt långsamt. Så jag körde väl kanske 20 mil sådana små fina alpvägar. Och det tog mig, jag var iväg tidigt i morse. Jag var ju färdig redan vid 8. Och jag höll på till klockan 3 ungefär. Och jag hade bokat boendet redan kanske vid 11-tiden. Och tänkte nu ska jag hitta något bra. Så jag hade bokat det tidigt. Men, och var lite sådär, det är rätt långt bort. Men tänkte jag, det piper jag fick dit. Och vid 3-tiden så kände jag att nu får jag köra ner på stora vägen. Och då går vi med ut. Och så blev det 30 mil motorväg. Så jag har kört faktiskt 50 mil idag. Och det känns i kroppen. Men jag börjar bli lite van nu så jag är inte förvånad. Men det känns så jävla skönt att vara här. För på fredag, då är jag mitt i bergsmassivet här vid söder om Schweiz och har alla möjligheter. Och det kommer att vara väderappen som styr precis vad jag ska. Jag hoppas ju lite på Stelvio, bara för att. Men jag har ju kört det 4 gånger upp och ner, så ur det perspektivet så kanske jag väljer, om det är minsta lilla tveksamt väder, så väljer jag såklart något mycket roligare. Vi får se. Kanske Lake Como, för sist jag var där så med Gertrud så spöregnade. Så det är kanske ett alternativ denna gången. Det får vi se. Inga planer för det just nu. Så nu säger jag återigen stort tack för att du tittar och hänger med. Jag tycker det är skitskoj och kommer jag bara älska era kommentarer och likes och frågor och sådär. Och är det någonting som ni känner kanske skulle göra ett reportage om hur jag filmar och vilken utrustning jag använder. Bara säg till så kan jag väl försöka ordna det. I mån av tid och så vidare. Det får jag göra när jag kommer hem. Men så sagt, stort tack för att du tittar och vi ses i nästa avsnitt. Peace out! Den långa omvägen hem. De är ju rätt fräcka. Det kommer man inte ifrån. Va? Fast man kör kanske inte ropa runt.